Så länge ser det ut så här så får ingen mer än montörerna beträda ställningen. Det första man ska göra är alltid kolla efter den gröna skylten. Ja. Och vad ska det stå på den? Ja, på den ska det ju stå ställningsmontör, telefonnummer, beställare, telefonnummer. Sen har man en lastklass, antal belastade bomlag och hur mycket maxbelastning det är. I det här fallet är det lastklass 5. Det är alltid ett belastat bomlag. Alltid ett belastat bomlag. Och i det här fallet är det 450 kilo per kvadratmeter. Sen så finns det olika kolumner här som talar om vad man har gjort. Och här har jag som montageledare skriver under här. Sen ska beställaren komma och göra en besiktning ihop med mig. Och sen ska han skriva under för att lämna över. Och den ska sitta i här. Och då när ni är klara då? Då sätter vi den här och det är ställningen okänt. Då ska beställaren komma och skriva under här. Det är en rekommendation att man provdrar 10% av fästena i en ställning. Och då kan man stå också i beräkningen av hur mycket ska det dras. Och i det här fallet så är det 6 kilo newton, 600 kilo då. Och jag skriver 6 kilo newton här, men jag har faktiskt provdragit ett av fästena till 9 kilo newton. Men det kan ju vara bra att ha någon form av säkerhetsmarginal på det. För då är man i alla fall säker att alltihopa sitter fast. Det skulle det nog hända någonting så har man i alla fall satt allting. Då kan det bero på en annan åverkan som att någon har tagit bort fästet om alltihopa ska rasa. För så fort beställaren har tagit över ställningen säger beställaren ansvar för ställningen. Vad som händer efter det är det ju tyvärr beställaren som många gånger får tala, för det är väldigt svårt att bevisa det. Här sitter det ju med kilås. I det här fallet så låser fotlisten. Där har de låst, men när det gäller de här planken så är det ingen låsning på den sidan vi sa. Men här har de låst i alla fall för att de fotlisten låser. Och det är också saker man kan titta på när man... Ja, alltså det ska sitta fotlist i ställningen från 2 meter och uppåt. Ska det vara fotlist. För fotlisten ingår i räcket. Ja. Går man ut mitt på ställningen så ska det vara 25 meter till någon form av nedgång. Av säkerhetsskäl. Du måste kunna komma härifrån om det skulle hända någonting. Vad det gäller underlägg. Så de normala man brukar säga att de ska vara 50 cm långa och 20 cm breda. Men nu är den här ställningen mycket högre och blir lite mer vikt på den. Ju tyngre ställningen du har, ju bredare underlägg ska du ha. Liksom. Foten ska stå i mitten, inte på något håll utan den ska stå centralt så att det sprider ut vikten i backen.